Birgitta på Stavtorps här. Välkommen till våran gårdsbutik i Malmköping. Här hittar du våra produkter som honung, äppelmust, marmelader, saft, bärdrycker. Vi har även produkter från andra nära och kära producenter i Sörmland. Och lite från långt bort såklart. Lite goda ostar, lite kex och så. Vi har öppet ett par dagar i veckan. Kolla gärna sociala medier, Instagram eller Facebook. Eller på hemsidan www.stavtorp.nu. Du kan även handla på vår hemsida om du skulle vilja det. Hjärtligt välkomna till Malmköping!